ledsen lilla boven. Vill du leka? Kom igen då. Hämta den. Hejsan. Hej på dig, lillebror. Kom nu allihop. Snyte snorunge. Det var på tiden, lillebror. Jag såg en liten hund i parken. Du ska komma raka vägen hem efter skolan. Inte gå och driva på gatorna. Ja, just det. Det verkar inte som om man någonsin skulle få en egen hund. Men lillebror, är det så viktigt? Vi har ju talat om det. En hund blir för mycket besvär. Det är orättvist. Du har pappa och Bosse och Bettan, men jag har ingen. Min älskade lillebror, du har ju oss allihop. Det har jag väl inte visst det. Hejsan hoppsan, på Mastrosenyrens lag. Ja, varsågod. Är det inte svårt att flyga så där? Inte för mig, för jag är världens bästa konstflygare. Men jag vill inte råda vilken hörsäck som helst att försöka. Vad heter du? Lillebror, fast egentligen heter jag Svante Svantesson. Tänk så olika det kan vara. Jag heter Karlsson. Bara Karlsson och ingenting annat. Hejsan hoppsan, lillebror! Hejsan hoppsan, Karlsson. Hur gammal är du? 7 år. Utmärkt. Fortsätt med det. Hur gammal är du då? Hur gammal jag är? Jag är en man i mina bästa år. Vilka år är bäst? Alla! Åtminstone när det gäller mig.
Jag är en vacker och genomklok och lagom tjock man i mina bästa år. Du, ska vi sätta igång den här? Det får jag inte för pappa. Antingen Bosse eller pappa måste vara med. Pappa eller Bosse eller Karlsson på taket. Världens bästa ångmaskinskötare. Det är Karlsson på taket. Hälsa din pappa det. Ja, men var försiktig. Titta noga nu. Åh oh, nej! Tjoho, tjo, hej! Så ska det se ut! Bara lugn! Titta så hyllan ser ut. Vad ska mamma säga? Åh, det är en världslig sak. Ett par obetydliga fläckar på en hylla. Det är en världslig sak. Hälsar vi mamma det. Titta noga nu. Nu blir det ordentligt fött. Och ett, två, och tre. Måste kontrollera säkerhetsventilen. Det händer alltid olyckor om man inte kontrollerar säkerhetsventilen. Jo, jo, lillebror. Det här var en tuff tuff som heter duga. Karlsson är världens bästa omar. Vad var det där? Det lät nästan som någonting explodera. Ja, det gjorde det. Det är bäst vi ser efter. Och den exploderade! Sannligen, den exploderade! Och vilken smäll! Min ångmaskin, den är sönder. En värstlig sak, ha, det är en värstlig sak. Du kan alltid få en ny. Vadå? Jag har flera tusen upp hos mig. Vadå uppe hos dig? Uppe i mitt hus, på taket. Lillebror, vad har hänt? Snälla lillebror, öppna. Snälla Karlsson, vad ska min pappa säga om det här? Om ångmaskinen, om en sån petitess, den behöver han inte bekymra sig om. Det är en världslig sak. Hälsa honom det. Lillebror! Vad du för där inne? Lillebror. Öppna dörren omedelbart. Jag skulle säga om det själv om jag hade tid. Men nu måste jag nog se om mitt hus. Det var roligt, förutom ångmaskinen. Kommer du tillbaka någon lugn, gång? Bara lugn. Åh, motorn hackar. Jag måste gå in på en verkstad rundsmörjas. Jag kan förstås göra det själv. Jag är världens bästa motorskötare. Men jag har inte tid. Lillebror, vad ska du svara? Du måste öppna dörren. Hejsan hoppsan, lillebror. Lillebror, vad har hänt? Ångmaskinen. Du skrämde nästan livet ur oss, lillebror. Du kunde ju ha skadat den när den exploderade. Förstår du inte det? Du vet att du inte får leka med den när inte jag eller Bosse är med. Ja, men Karlsson på taket var ju här. Han är faktiskt världens bästa ångmaskinskötare. Karlsson på taket? Och vem är det? Han är Karlsson. Karlsson på taket. Hör här, lillebror. Man måste faktiskt ta ansvar för vad man har gjort. Inte skylla ifrån sig på någon som heter Karlsson på taket. Och som inte finns. Han finns visst. Och han kan flyga för han har propeller på ryggen. Säkert. Om han kommer imorgon ska du få en krona om jag får se honom. Han kommer nog inte imorgon. För hans motor hackade så han skulle in på verkstaden och rundsmörjas. Du skulle behöva en rundsmörjning du också. Titta på hyllan hur det ser ut. Hela huset kunde ha brunnit upp. Det är inget att bekymra sig för. Det är en världslig sak. Säg Karlsson på taket. Ja, så han säger det.
Då kan du hälsa Karlsson att om han visar sig här en gång till så ska jag rundsmörja honom så han aldrig glömmer det. Tillhör den där tanten där borta. Kom nu, Ricky. Ja, ja. Jag måste i alla fall hem. Det är någon som väntar på mig. Hoppas jag. Vem då? Han heter Karlsson på taket. Och han kan flyga och han bor... Får jag gissa? På taket. Sluta nu, lillebror. Du har hittat på honom. Just precis. Han är påhittad. Eller någon du drömt om. Jag skulle gärna vilja träffa honom i alla fall. Men vi är sena. Kom nu, Christer. Ha så roligt med Karlsson. Tyst med dig. Vi ses i skolan imorgon, lillebror. Det där är mycket fin orm, liknar ett träd. Det här måste föreställa en hund. Stopp! Ska det där föreställa en zebra? Jag trodde det var en älg. Vilken tur för dig att en av världens främsta zebrakonstnärer bara råkade flyga förbi. Det här är ingen konst. Så ska det se ut. Men du har vårdligt vackra tavlor, lillebror. Fast kanske inte fullt så vackra som mina. Har du många tavlor? Ja, just det. Det verkar inte som om man någonsin skulle få en egen hund. Men lillebror, är det så viktigt? Vi har ju talat om det. En hund blir för mycket besvär. Det är orättvist. Du har pappa och Bosse och Bettan. Men jag har ingen. Men älskade lillebror, du har ju oss allihop. Det har jag väl inte visst det. Thank you.
sen, lilla boven. Vill du leka? Kom igen då. Hämta den. Hejsan. Hej på dig, lillebror. Kom nu allihop. Snyte, snorunge. Det var på tiden, lillebror. Jag såg en liten hund i parken. Du ska komma raka vägen hem efter skolan. Inte gå och driva på gatorna.